Nu ska vi ta och titta på en liten sekvens här. Och varsågod. Mm. Och vi kan babbla under tiden. Vad är det vi ska titta på? Det handlar om Shirley Valentine. Det var ju en film en gång i tiden. Det handlar om en kvinna som väljer att frigöra sig från sin gamla roll och upptäcka livet på nytt. Och det här blir nu en scenföreställning med succéduon Maria Lundqvist och Edvard af Sillén. Vilket toppat lag, får vi lov att säga då. Välkomna hit! Om man är lagd åt humorn och garva. Ja. Får vi garva i föreställningen? Ja, om du har humor så får du. Ja, det kan bli svårt då. Ni började jobba ihop för 15 år sedan nästan. Vad var det ni hittade hos varandra då? Humorn var ju då faktiskt, och kärleken till teatern, för vi kommer båda från teater, men jag var ung, jätteung, jag var 21. Han är fortfarande väldigt ung, väldigt ung. Ja, inte var för dag för dag, men jag var 21 och fick jobb som manusförfattare till Guldbaggegalan. Och Maria var programledare. Det var mitt första riktiga jobb, mitt första tv-jobb. Var du skakis? Jag var, gud, jätterädd. Och Maria Lundqvist. Var Maria taskig eller? Hon var faktiskt inte alls taskig. Hon var väldigt snäll. Inte då, men idag. Det växer till sig. Och när kom ni på att ni ville göra just Shirley Valentine tillsammans? Ja, det var du som kom på det, eller hur? Ja, vi arbetade på en film ihop som heter En underbar jävla jul. Och jag hade varit på semester i Grekland, lustigt nog, och legat på en strand och läst den här pjäsen. Och jag låg och skrattade och jag grät. Jag låg och bara hulka på stranden. Och då föddes drömmen att göra Shirley Valentine i Sverige. Och då började jag tänka, vem är skådespelaren som klarar av den här rollen? För den är enorm. Alltså det, om det är, liksom, det är humor, det är allvar, det är, liksom, det är lätt och det är djupt. Och då kommer det Lundqvist upp i huvudet och jag skrev ett kärleksbrev. Jag tror du skulle säga Sissela Kyle eller Lena Endre eller liksom Eva Röse eller där. Nej, så kunde inte de, men så ringde han till mig. Sagt nej. Och du sa ja. Så varför skrattar man och gråter i pjäsen? Alltså det är ju en sån, Shirley går igenom en resa ifrån att vara otroligt tillstängd till att bli inte otroligt frisläppt, men i alla fall på väg att våga flyga och göra det med sig själv. Och den personligheten som Shirley har, hon är så enormt fri. Hon är inte bitter eller cynisk eller har liksom inte stagnerat i sin komik eller i sitt sätt att betrakta livet. Så att hennes reflektioner över hur hennes liv har sett ut är väldigt, hon ser det på ett väldigt komiskt och lite drastiskt sätt. Det blir väldigt roligt. Blir det här personligt för dig också när du läste den här pjäsen där på stranden? Ja, det blir det absolut. Men jag identifierar mig alltid med publik egentligen mer än en regissör. Alltså jag tänker alltid, vad vill man se idag? Vad vill publik gå och titta på? Vad vill man beröras och upplevas av? Och det här är så relaterbart för alla människor. Att iaktta en människa som går igenom en sån... Alltså vi alla ställs inför val i våra liv. Att våga ta ett beslut som kommer att kosta, som kommer att få konsekvenser. Men det måste göras. Man måste sätta sig själv i första rummet. Det har vi alla varit med om. Så det, absolut. Så att när jag läser var det med att det här är en historia som jag tror publiken kommer älska att få se. Mm. Och jag vill att folk ska älska att gå på teater. Och jag vill att folk ska älska att se skådespelare jobba. Om man har fattat det där beslutet så brukar det ju bli väldigt skönt och lättande. Ja. Och det är när man tittar tillbaks på det instängda som komiken uppstår. Är det så det är? Ja, men jag tror att det är så. Sen ska man ha förmågan att ha någon sorts distans till det. Att våga skratta åt det som har varit och inte bära med sig sorgen i det. För jag tror att om vi går igenom våra små återvändsgränder i livet och vågar och konfrontera dem, titta på dem, gråta över dem och sen lämna dem lite grann bakom sig, så kan det bli en ryggsäck av sköna minnen och till och med roliga minnen när vi får lite distans till dem. Och så gör Shirley. Jag tycker hon har en sån livskraft. Och jag hoppas att publiken när de ser föreställningen känner att de blir smittade av den där livskraften och att säga att ingenting är omöjligt. Mm. Är det ett ögonblick som gör att Shirley bestämmer sig för att leva? Eller? Det är nog en rätt av olika händelser som påverkar henne och som för henne bara långt ner i botten och sen klickar in liksom totalt i att våga ta det här beslutet. Alltså jag tycker det är intressant idag, du talar om vad det är som publiken vill se. Sedan älskar vi historier när folk byter liv och klarar det här. Sedan finns det också någon slags enorm stress över att man aldrig får vara nöjd.
Jag kan få ha det som jag har det. Jo, men om du mår bra i det du har det, så ska du ha det där du har det. Ja, men det är så. Vadå? Det kan väl inte vara hallonpaj hela tiden? Liksom? Men jag tänker att om du mår bra i det du har det, så tänker jag att då har du kanske gjort beslut på vägen dit för att må så bra. Ja, men jag tänker den här förändringshysterin som vi ändå någonstans lever i. Ja. Men jag tycker det är bra att du säger det. Den här pjäsen, Shirley Valentine, är ingen förändringshysteripjäs. Den här handlar om att blicka inåt mer än att erövra och konsumera eller nå högre eller snabbare på någon sorts karriärsteg eller pengainvesteringssteg. Där handlar det om att bara nästan backa in i det som en gång var och hitta tillbaka till det lekfulla barnet. Den där, det enkla, när man vågade skratta. Och det är inte att hitta och stressa. Och det är nog gjort. Det är väldigt välbeskrivet. Är det inte också, om man är med om något traumatiskt i livet och kommer närmare alternativet, man kommer närmare döden kanske, så tvingas man ta hand om det lilla liv man har och då blir man mer nöjd och glad kanske. Jag tror också det. Det händer ju. Jag menar, nu ska inte visa, där vi har haft publik som har varit från 20 upp till 60. Och man märker att de skrattar på olika saker. De liksom reflekterar ju förstås till sina egna liv. Men det är klart att mycket händer ju när man liksom börjar att närma sig 50 år eller 40 år. Och livet någonstans finns ganska mycket bakom. Och barnen växer upp. Och det är ganska skönt. För oss som är där... Vi vet ju vad livet handlar om. Vi kan ju garva långt mycket mer. Vi kan skratta oss. Vi kan skratta oss. Fan, kommer du ihåg? Det är smittigt. Jag kommer ihåg. Nej, vi kan inte få vara med här. Och sådär löjliga. Vi ska göra teater så mycket. Vi vet ju. Premiärfest. Men det låter ju som att har ni någon liksom jourhavande medmänniska sådär i foajén i pausen ifall det sätter igång processen hos människor då? Nej, men vi kör ju publikrepp nu. Vi hade en fullsatt salong igår kväll. Och det var magiskt. Jag stod vid salongskanten i pausen och folk kom fram och var tvungna att komma och grät. Nej, men de kom fram för att man blir träffad och man känner igen sig själv, för den är så, hon är så på riktigt Shirley Valentine. Och det som hände när filmen kom på 80-talet, som också blev en världssensation, att folk älskar Shirley och folk unnar Shirley lycka. Och det hände på teatern igår kväll också. Folk blir väldigt tagna. Ja. Det är härligt att få skratta, men det är också väldigt härligt att bli... Men vilken svår roll, är det? Ja, det är det. Alltså, jag är helt slut. Alltså. Jag vet inte om jag ångrar. Nej, jag ångrar inte. Men det är fantastiskt. Men det är en sån utmaning som skådespelare. Det är inte mycket dramatik som finns för en kvinna i över 32, skulle jag vilja säga. Vi är inte så bortskämda med monologer och fantastiska porträtt. Och Shirley Valentine, jag får som skådespelare jobba i alla olika skikt av den här kvinnans känsloliv. Och det är fantastiskt. Säga, dessutom, det är inte generöst med kvinnoporträtt som är vanliga kvinnor. Utan det handlar ju ofta, kommer en pjäs om en kvinna så är det ofta en drottning. Mm. Eller du vet, alltså det ska, någonting sånt. Men det här är en mamma. Mm. En kvinna i ett hus. En fru, en mamma. Och de är oftast de absolut roligaste. Ja. Så att det tycker jag är så roligt. Willa Russells pjäs är... Ja, den är ljuvlig. Då ska jag passa på också att puffa för någonting helt annat. Marie Göransson är en annan kvinna som spelar kvinnoporträtt ikväll på Dramaten. Och hon är med och träffar mig och min man tillsammans med Strömstedt. Ja, ni får inte missa det programmet, för de är helt fantastiska, livsvisa och roliga. Trailerna var så jädra roliga. Vad roligt. Både Marie och Göransson. De har mycket att skratta åt också i livet bakom. Men det här vill man ju också gå och se. Tack snälla för att ni har varit. Kom till Maximteatern. Där jobbade vi. Titta. Luttrade. Det var det enda vi skulle säga. Det satt som ett smäck. Var var det? Shirley Valentine. Hörrni, tack snälla för att ni var med oss idag, så vi ses imorgon igen. Ja, det gör vi. Ha det gott. Peace. Hej då.